En utav låtarna i raden om Välfärdssverige. Tror att vi kanske fortsätter med till denna. Okej, mamma, pappa, barn. Här har jag ungefär samma sak. Alltså våra kära fosterland. Pojkar vill ha. You're my boy.
Thank you.
fall hur man, eller när man tittar på TV och ser hur världen går under genom en TV-ruta. Men det är så konstigt. Men det är inte vad som händer varje dag om man tittar på en rapport. Rapport! Okej, titta på TV. Thank you.
Och den är till en som läser Växjö-revyn. Han gör det. Thank you.
Stockholm som heter heroinister och kontorister. Yeah.
till dig en trevlig tumme. Thank you.